Nej men tjenare tjenare, välkommen till Simple Swedish Podcast eh, och för första gången i videoformat på YouTube eh, Du kanske har hört den här podden på Spotify eller på någon annan podd-app förut eh, Men jag tänkte testa att också lägga ut den på YouTube Så, ja, om det här är första gången du Hör talas om Simple Swedish Podcast eh, Ja, så det här är en podd för dig som har passerat nybörjarstadiet eh, Alltså, du, har, du är inte längre nybörjare i svenska eh, och du vill träna på talad svenska, på talspråk Så, den här podden är.. Jag, jag pratar eh, helt naturlig svenska, men jag pratar lite långsammare och jag använder lite lättare språk Så jag pratar på ett lite enklare sätt eh, Och det är så att du kan vänja dig vid talad svenska Så att du kan träna ditt öra eh, på talad svenska innan du är på en avancerad nivå Eh, och, eh, ja, i det här avsnittet ska jag prata om eh, livet i Spanien För att eh, jag bor just nu i Valencia i Spanien Jag har bott här i ett år eh, Jag bodde också i Barcelona i ett år eh, Så jag berättar lite om vad jag gillar med det eh, och jag jämför också lite med Sverige Och eh, det finns då transkript till eh, alla poddavsnitt eh, Då blir man patron eh, Det kostar bara 5 euro varje månad och då får du transkript till eh, alla poddavsnitten Så jag lägger länkar till det här under och eh, var det något mer? Just det, det finns undertexter också till den här videon Så sätt på undertexter på svenska och så, ja, så lyssnar vi på det avsnittet och tittar på avsnittet också mm, Lite märkligt Okej, okay, eh, då kör vi då <laughs> Det här är första gången som jag spelar in eh, ett avsnitt, jag vet fortfarande inte om jag kommer faktiskt göra ett avsnitt av, av just det här För det här är väldigt improviserat Jag har bara satt mig här, riggat upp mikrofonen, börjat spela in och jag tänkte att jag skulle göra ett poddavsnitt med video det blir i så fall första gången som jag gör det. Jag har tänkt på det ganska mycket Men, ja.. Nu har jag liksom utrustningen för att göra det Jag har liksom sakerna som jag behöver för att göra det Så, ja, det blir en liten test idag så, får jag se om jag faktiskt eh, laddar upp det här avsnittet eh, Och jag tänkte prata om eh, livet i Spanien lite grann För jag har, jag har ju bott här eh, en gång förut och jag bor här nu Så att jag bor här nu, eh, i Valencia och jag har bott här nu i eh, över ett år och eh, för några år sen så bodde jag i Barcelona Det var eh, 2015 Så 2015, då bodde jag i Barcelona Så jag har lite erfarenhet av att bo i Spanien eh, och ja jag har flyttat tillbaka, liksom. så att eh, uppenbarligen så gillar jag att bo i Spanien um, Så varför gillar jag att bo i Spanien? Um, för, ja, det är ju många svenskar generellt som eh, tycker om att eh, vara i Spanien Och det är såklart för att svenskar älskar sol och värme för att, ja, vi har inte så mycket av det i Sverige kanske eh, Så till exempel i Barcelona, där är det väldigt många svenskar Det, är, det finns en, en liten stad eh, längre söderut som heter Torrevieja eh, Och där finns det också många svenskar det är många svenskar på Kanarieöarna, till exempel Så ja, det finns.. Eh, det är ganska mycket svenskar i Spanien Men här i Valencia så är det inte så många Och jag tror att det kanske beror på att det inte finns några direktflyg Så det är faktiskt lite krångligt, lite svårt, knepigt att eh, komma till Valencia från Sverige Så, Och, och min eh, kusin, han eh, ska komma hit nu och eh, hälsa på, besöka Så, ja, och det var inte jätteenkelt för honom att eh, ta sig hit, att komma hit han behövde först eh, flyga till Alicante Som är.. Alicante, det är en stad eh, lite längre söderut Så han behövde först flyga till Alicante och sen eh, tåg till Valencia Så ja.. Det är såklart en nackdel med att bo här Alltså en nackdel, någonting som inte är så bra, men varför vill jag då bo här i Valencia? Så, det, ja.. Klimatet, alltså vädret, det är faktiskt inte det viktigaste för mig eh, utan eh, jag gillar, för det första gillar jag att bo utomlands, så jag gillar att bo i andra länder, i gen bara generellt liksom Så jag tycker att det är ett mer spännande liv Ett mer intressant liv Och dessutom så gillar jag ju språk Och eh, ja, när man bor utomlands eh, så kan man såklart använda andra språk mer och speciellt spanska är ett språk som jag gillar väldigt mycket um, Och um, jag gillar också den spanska mentaliteten, så.. Kulturen, så. Den, det är väldigt avslappnat, så det är inte så stressigt um, I Sverige så är folk lite mer så här lite mer spända liksom, lite mer stressade, lite.. ja, liksom Tänker för mycket på saker som kanske inte är så viktiga eh, Man kanske.. Och man, man liksom stressar och.. Ja. Och en annan sak är att folk här är mer spontana Så i Sverige, till exempel, om du behöver, eller om du, om du ska träffa en kompis eller om du ska planera någonting Då måste du liksom planera väldigt långt eh, innan Så du kan inte bara, ah, ringa, hej, ska vi göra någonting idag? Nej, <laughs> för i Sverige är folk väldigt upptagna, de har mycket att göra så, ja, det.. Är, jag gillar liksom spontaniteten Jag gillar att folk också träffas och gör saker på veckodagar, inte bara på helger Så i Sverige så har, är folk 100% upptagna på veckodagarna så, Och man, man gör sociala saker på helgerna, liksom så... Men, men oftast så planeras det, man planerar det liksom långt innan, så.. Jag gillar att vara mer spontan Och jag gillar den liksom att det är mer avslappnat Det är såklart, det finns såklart nackdelar, det finns såklart alltså negativa aspekter av det, liksom, folk kanske kommer sent Folk kanske.. Ja, det, saker funkar inte lika bra liksom eh, Man kanske behöver vänta längre på saker, man kanske eh, var, får vara okej okay med att vissa saker inte funkar eh, Ja, Men, men eh, det som är det som är lite liksom häftigt med att välja ett land, liksom jag har valt Spanien specifikt och då, då är man liksom okej okay med allt det negativa för att jag har valt att bo här så därför är jag helt okej okay med all, all, liksom de negativa aspekterna av det för att jag kan inte klaga, <laughs> jag kan inte vara negativ för att jag har valt att, eh, att bo här. Och andra saker som eh, skiljer sig, som är annorlunda Det är till exempel att eh, inne i hus och lägenheter, alltså, där folk bor Det är definitivt mycket mer bekvämt i Sverige eh, Till exempel är, i spanska lägenheter så är eh, väggarna väldigt tunna Alltså, väldigt tunna. De är inte tjocka Alltså, tunn betyder att det är kanske 5 cm och inte 20 cm så, så man hör sina grannar ganska mycket Men det värsta är att på vintern.. Så, spansk vinter, den är inte jättekall <laughs> Men det blir väldigt kallt inomhus för att väggarna, de är väldigt tunna och de har väldigt dålig isolering Så, så väggar, så liksom, det blir väldigt kallt inomhus och det är inte alls nice eh, Och sen på sommaren, ja, Spaniens sommar är väldigt varm Så det blir jättevarmt inomhus och eh, för, för jag tycker det är jättejobbigt att sova när det är så varmt så att, så att för mig, alltså om det är typ över 30 grader då blir det väldigt jobbigt för mig att sova um, Så det är definitivt en nackdel I Sverige så är väggarna tjocka, de är bra, välbyggda De är väl isolerade Varför? Ja, det är såklart för att Svenskar spenderar mycket tid hemma, liksom i sina hem Och i Spanien så, ja, man kanske inte spenderar så mycket tid hemma För att kulturen är liksom att man, man är ute någonstans. Man äter ute, man träffar människor, man, man jobbar, man är hemma för att liksom sova kanske Så, ja, eh, men som sagt jag är okej okay med de grejerna för att jag har valt att bo här Så att.. Eh, det är liksom en, en bra grej med att eh, liksom välja exakt var man vill bo För man kan inte klaga. Det är liksom.. Jag har valt att bo här, så att varför ska man klaga? Det är, det är helt orimligt, ologiskt så, så finns det något mer som jag gillar med att bo här? Ja, Det är no, kulturen, språket, vädret eh, Liksom bara känslan av liksom, att vara här Och i Valencia tycker jag är en superbra stad Den är liksom inte eh, för stor, inte för liten Allting finns, det finns mycket som händer eh, Det finns en jätte, jättebra... Park, eh, som går genom staden som en grön ådra, liksom eh, Och den, det är lätt att cykla i Valencia. Jag gillar att cykla eh, men, Och det finns såklart, eh, ja, stranden är såklart eh, också ett stort plus jag går inte.. Liksom, jag är inte en person som liksom, är på stranden så mycket Men jag älskar att havet är nära Så att det, liksom, det ger en viss känsla att ha havet nära Och så bara tycker jag att det, liksom, Kulturen är bara mer levande här Alltså folk är ute mer, folk är mer spontana folk, Du kan liksom gå på gatan, du ser, du kan se folk liksom, de har satt upp sitt bord på, på gatan liksom och sitter och äter mat med familjen eller liksom man har aktiviteter utomhus, man dansar och.. Ja, det är väldigt mycket liv utomhus och mycket liv och liksom fester på gatan, liksom i Sverige kan man inte ha en fest på gatan, för att man kan inte dricka alkohol på gatan och Man kan inte sälja alkohol på gatan, så att det blir mer regler Det blir liksom eh, mer, mer liksom begränsat i Sverige I Spanien är det mer fritt, tycker jag. Och också få människors attityd, att eh, liksom man.. Folk i Spanien, de bryr sig inte lika mycket om liksom, vad andra människor gör liksom, med sina liv Så att.. Så att det, det, folk är mer avslappnade med liksom, hur andra människor lever eh, sina liv liksom. Och i Sverige så tycker jag att folk liksom, bryr sig lite för mycket om liksom, andra människor, liksom, hur de lever sina liv så. Ja, Det finns eh, jättemycket bra och dåligt med både Spanien och Sverige så. Men jag bor hellre i Spanien Så det var det, hoppas att eh, det här har varit kul att lyssna på eller kolla på Så, ja, vi ses, hörs i eh, nästa avsnitt